Hej, det är jag som är Joakim. Jag driver Djurgårdens bygg och miljö tillsammans med min bror. Djurgårdens bygg och miljö är ett byggföretag som löser allt ifrån totalentreprenader till mindre uppdrag. Vi löser allt och lite till när det gäller byggnation, renovering, reparation och så vidare. Det många inte vet är att vi har ett eget fint snickeri i huset. Perfekt för annorlunda och smarta lösningar i samband med till exempel en renovering. Vi har dessutom VVS och kylkompetens. Det lovord vi får av våra kunder inspirerar oss att bli ännu bättre. Så, när du ser någon av våra blå servicebilar, vet du att det är kvalitet på väg. Det är från ett byggföretag att lita på. Djurgårdens bygg och miljö bygger på kunskap, kvalitet och förtroende.